with the premiere of Luca Guadagnino's A Bigger Splash. And with another big splash, we will dive into the booming film industry of Nollywood, Nigeria. Starting tonight with Yarden, we will screen 8 films competing for the Dragon Award Best Nordic Film. And we will also screen a large program of Swedish shorts. One of them is the film that I'm very proud to announce as the first film that we will see tonight, Moms on Fire, directed by Joanna Rytel. This is an animated short dealing with pregnancy and motherhood in a way that is inventive, maybe disturbing, and most of all, full of fun. Because a film festival is also very much about fun, about the joy in seeing new films and meeting new people. Cinema is a game full of pretending and make-believe, and it is a very funny game to play. In this theater, we are honored by the attendance of many of the people who are making this film festival possible. Financiers, partners, colleagues, and most importantly, filmmakers. Thank you very much for your contribution to this manifestation of the quality, variety, and beauty of contemporary cinema. People may be building walls and borders right now, but looking ahead at all the films that will be screened during the upcoming 11 days, it is evident that cinema does not accept any borders. And that makes me hopeful. I wish you all a wonderful film festival. Thank you. Hoppsan. Tack Jonas Holmberg, festivalens konstnärliga ledare. Men vi har inte klippt bandet riktigt ännu. Enligt traditionen är det Sveriges kulturminister som officiellt öppnar festivalen. Så även i år. Välkommen upp. Please welcome the Swedish Minister for Culture and Democracy, Mrs. Alice Bah Kuhnke. Dear friends, Wednesday I came back from a trip to South Africa, a trip that has affected me deeply. I have always had quite mixed feelings about South Africa, a country with a history of colonialism, apartheid, racism, hate, violence, a population that has suffered from discrimination, humiliation, and poverty. A society with extremely deep divisions between rich and poor. But yet a beautiful, very beautiful country that has changed in a way we never thought was possible. A country that has given the world Nelson Mandela, whose memory will live long after our time. Actually, being in South Africa was of course something different from following the development in that country from a distance. Many of my images were turned upside down, and a lot of things were worse than I thought, but also a lot of things were better. I have not had a chance to digest everything I experienced during my trip. I doubt that I ever will, but I know that I will carry many of these encounters with me for the rest of my life. And what I experienced are going to be part of me as the Minister of Culture when I am developing Swedish culture politics as a whole, and film politics in specific. As time goes by, I realize more and more how much personal meetings and exchanges means for in-depth understanding. To come close, to feel the atmosphere on my skin, and
to perceive all the sense gives me a perception that I couldn't achieve in any other way. Dear friends, film is a unique way of communication. To me, it is as close to a personal encounter as you can get. Someone else's life is reflected or a story is told. It gives us new perspectives on our own societies and our own lives. As every art form, film has a fundamental value in itself. But its very strong impact and potential to reach a big audience makes film important also from a democratic perspective. Film can portray the present and the past seen from different viewpoints, and the audience can be small or large without really saying anything about the relevance of a film. I have always been convinced that my biggest challenge as culture minister in the Swedish government is to defend artistic freedom and to clear the way so that the arts, culture, and film reaches as many as possible. And that is what already started. And that is why the government strongly has increased the nation's cultural budget. And that is what the new Swedish film policy that will roll out in 2017 is all about. In my opinion, film festivals are becoming more and more important. High quality festivals like this, the Göteborg Film Festival, are venues for, as you know, artists, producers, film workers, and audience to meet. And not at least, it is a powerful manifestation for artistic freedom and for the freedom of speech. Dear organizers, dear organizers, your program is truly impressive. And to be honest, I feel disappointed and like snuvad på kakan, not to be able to stay and watch all the films and take part of all the discussions. Personal meetings and exchanges lead to borders crossed and new perspectives. And man, do we need new perspectives? And do we need to exchange ideas when Europe right now is facing one of the greatest challenges in many years, to welcome and integrate refugees that has fled from war and persecution? And this taking place at the same time as the freedom of speech is under threat in several European countries. Film as an art form is an outstanding way to see and learn and feel more about other people's life. And film festivals are the most inspiring context to make new contacts, create networks for exchange, and to release all the creative energy that I know exists in this room. I wish you all good luck and a fruitful festival, and I am very proud to declare the Göteborg Film Festival 2016 open. Thank you. Woo! All right. Har vi kommit fram till det som filmfestivalen i själ och hjärta handlar om. Filmerna.
Den film som visas allra mest under en festival är vignettfilmen. Och regissören bakom årets vignettfilm är Andreas Öhman som vann kortfilmspriset Startsladden med sin kortfilm Mitt liv som trailer här i Göteborg 2009. Efter det har han gjort långfilmer som I rymden finns det inga känslor, Bitch, Kram, Remake och nu senast Odödliga. Andreas, jag tror att du ska vara här någonstans I salongen. Ställ dig upp så vi får ge dig en applåd för din fina film. Är du här? Nej. Där är han! Han står redan upp! Jag såg den igår. Skitfin! Jävligt höga förväntningar nu. Nej, nu svor jag. Jag går vidare. Först ska vi träffa kreatörerna bakom årets invigningsfilmer. Vi börjar med kortfilmen. Moms on Fire är en animation med höggravida mammor I centrum. Och förutom att den inviger festivalen så tävlar den om startsladden 2016. Om 500 000 kronor I kontanter, filmteknik och tjänster I konkurrens med 7 andra svenska kortfilmer. Välkomna upp på scenen. Please welcome the team behind the opening short film Moms on Fire. Regissören Joanna Rytel, producenten Alberto Herskovits och animatören Tim Marse. Vem ska micka? Tack så mycket. Fantastiskt roligt såklart att vara här. En otrolig ära för oss tre och alla andra som har hjälpt oss att göra filmen som ni snart ska se. Men jag ska inte ta mer tid just nu och överlämna till dig, Joanna, som ska förklara lite grann varför den här filmen har gjorts. Yes, jag har skrivit en liten lapp. Okay. För 3 år sedan började jag skriva på ett manus. Jag var sjukt provocerad av hur hårt bevakad den gravida kroppen var och vilken undergångskänsla jag fick varje gång jag tänkte på moderskap. Jag såg framför mig hur hela moderskapet var ett sätt att kontrollera kvinnor och hur kvinnor användes för att bevaka andra kvinnor. Men också hur den gravida kroppen ses som ett slags hot I relation till ordnade och kontrollerade offentliga rum, vilket ses som en manlig miljö. Bristande kontroll över kroppsvätskor såsom urin, bröstmjölk, spyor, tårar och fostervatten anses oacceptabelt I det offentliga rummet. Mannen och kvinnan tillskrivs olika värden. Mannen som den kroppsliga normen, kvinnan som läckande och avvikande. Ja, ni fattar. Jag var ju bara tvungen att göra en film. En film om kvinnor som trotsar det förbannade moderskapet. Samt frigöra den gravida kroppen. Det blev filmen Moms on Fire. Applåd! Och jag vill tacka Alberto, min producent, och Tim som har skapat allt det visuella I filmen Du är bäst. Jag passar på att tacka våra finansiärer, Film Väst, Amie Ekström, Konstnärsnämnden, Svenska Filminstitutet som är med och hjälpte oss att göra den här filmen. Jag vill också påpeka att Tim som absolvent från en konstskola förra året, det är hans första verk och det var en otrolig process. Alltså, den filmen som ni kommer att se är stop motion, det betyder att det är en väldigt långsam process. När vi spelade in
10 sekunder på en dag så var vi väldigt nöjda. Så för oss, vi hedrar rutan kan jag säga. För att Tim har exponerat otroliga 18 729 rutor som ni ikväll ska titta på. Och vi hoppas naturligtvis såklart att ni kommer att tycka att det är inspirerande och roligt. Tim, thank you very much. He doesn't speak English. Tack så mycket. Tack för det. Ska ni få lite blommor där. Men vi går raskt vidare här till det längre formatet. Kvällens längre invigningsfilm heter Yarden och är en adaption av Christian Lundbergs fantastiska roman från 2009. Den är också den första filmen ut i festivalens tävling Dragon Award Best Nordic Film, där den konkurrerar med 7 andra nordiska filmer om 1 miljon kronor. Ett pris som möjliggörs av Västra Götalandsregionen, Göteborgs stad och festivalens lead sponsor, Volvo Car Group. Välkommen upp! Please welcome the team behind the festival opening film, Yarden. Regissören Måns Månsson och producenten Emma Åkerstrotter Ronge. Välkomna! Vem vill börja? Ja, du får. Vad svikt det där såg ut. Vi kom från olika håll sådär. Vi är så otroligt glada och hedrade över att Yarden får ha sin världspremiär här i Göteborg och med alla er i publiken. Så tusen tack till Göteborgs filmfestival för inbjudan. Jag och Anna Gram vill också passa på att tacka alla som har varit inblandade i att göra den här filmen. Många av er sitter i publiken ikväll och många av er får se den färdiga filmen för första gången. Och jag hoppas att ni kommer vara väldigt glada och stolta över den. Och tack Måns! Tack Emma! Nej, men och verkligen tack alla ni som har varit med och gjort filmen som jag inte har träffat vissa år på flera år, märker jag här. Eller hur? Lena till exempel. Det är helt sjukt. Så tack för tålamod. Nu är det färdigt äntligen. Och tack till alla medverkande som jag heller inte har träffat på jättelänge. Korosh. Allihopa. Och tack till Christian Lundberg för din bok. Om du är här. Nej. Tack så jättemycket. Och Jonas, med festivalen. Otroligt hedrande och lite läskigt. Det är mycket lättare att vara här. I fjol var jag här och tog emot pris. Det är mycket, mycket lättare än att visa film. Så tack för oss. Nu får ni titta. Så. Jättebra. Vi har kommit fram till ögonblicket när Drakens vackra ridå med Gunnar Eriksströms drakskepp ska dras åt sidan och ge plats åt de filmer som inviger den 39:e Göteborg Filmfestival. Men först måste jag ge er lite tråkig men nyttig information. Efter visningen kommer det att gå bussar ut till Lindholmen för er som har en inbjudan till middag och mingel på Gothenburg Studios. Bussarna avgår från Pustervik snett mitt emot Draken. Och det kommer även att gå bussar tillbaka så att ni kommer hem från Hisingen också. Jag var tvungen att säga det. For those of you who have an invitation for the reception at Gothenburg Studios, there will be buses departing from Pustervik opposite Draken right after the screening, and there will also be buses taking you back, of course. And to all of you out there, keep following us online. Thank you all for tonight. Enjoy the screening and, of course, the rest of the festival.